Och från de andra politiska partierna växer ikväll kritiken mot Sverigedemokraterna efter TV4-nyheternas inslag. Bland taggade fotbollssupportrar på Stockholmsderbyt hittar vi en ilsk miljöpartist. Gustav Fridolin ger inte mycket för Sverigedemokraternas motivering att satsningen på lättläst kostar för mycket. Ja, de säger att de inte har råd och det är trams. Sverigedemokraterna är ett av Sveriges rikaste partier med ett av de mest välfyllda valkassorna. Mer än dubbelt så stor som Miljöpartiets valkassa. Då ska man banne med också ställa upp och se till att det finns information tillgänglig för alla människor som ska rösta i valet i september att bilda sin uppfattning. Och Fridolin får medhåll av demokratiministern. Kostnaden för satsningen på lättläst är en struntsumma i sammanhanget, menar hon. Ja, det är samma villkor för alla partier. Det kostar lika mycket. Och alla partier utom ett har tyckt det varit viktigt att nå ut även till ovana läsare. På Stockholms universitet finns några av landets främsta experter inom arbetet med svenska som andra språk. Där vittnar man om vikten av lättläst material inför valet, inte minst på SFI-utbildningar. Material som Sverigedemokraterna nu alltså inte vill vara med och betala för. Ja, alltså de kan ju naturligtvis lägga de pengar de har för att föra ut sitt budskap där de vill. Och det säger väl kanske en del om vilka målgrupper man tror, vilka väljare man tror att man kommer att ha i höst. Vi har generösa partibidrag och en demokratipolitik som går ut på att få upp valdeltagandet bland människor som ovana läsare, nyanlända svenskar, dyslektiker och andra. Och då är det märkligt att ett parti nobbar den här möjligheten att nå ut till hela svenska folket. På tv4.se/val kan ni se längre intervjuer om det här och läsa hela broschyren.